Hej! Hej och välkomna till Glamping Explorer. Här står vi framför en magisk port. Ja, Ser ni den? vad finns bakom den? Jaha. Vi har hittat en så fantastisk ställplats tycker jag. Både ställplats, glamping, camping eller vad man nu säger. Helt magiskt häftigt och vi är så spända på att få visa er det här. Verkligen. Ja. Och mycket handlar om förtroende här inne, har vi fått till oss. Att det finns lite shoppar, men man handlar det man behöver och så lägger man en liten peng i en liten kassa. Allt är ekologiskt. Det bygger också på det här med att man ska vara värna om naturen och man sopsorterar på speciellt sätt. Mer än vad jag har sett på andra ställplatser faktiskt. Ja. Så det känns fantastiskt bra. Och sen tänkte vi så här att det är klart vi inte ska ha el på en sån här ställplats heller. Nej, det behöver vi inte heller. Så vi kör utan el och då blir det 14 euro per natt. Mm. Elen kostade 3 euro, det är inte mycket, men vi behöver ju inte, så varför köpa det? De har en saltvattenpool, har ni hört maken? Alltså det är så himla skönt att slippa klor. Mycket skönare än en klorbassäng. Otroligt lyxigt ställe. Och man får lov att grilla och ha barbecue med riktig kolbädd och låna grillar av de här också. Ja, vi ska visa runt er för vi ska visa runt. är väldigt spända att få visa detta. Följ med. Följ med. Sesam, öppna dig. Så här står vi. Under palmer och hängmattan är uppe och Här blev det. här blev det. Tjenare. Jag vill bara visa er en sak. Vi har ju satt in en Maxfan. Nu ska jag tända här uppe också så att ni ser. Och Maxfanen är ju här. Och på Maxfanen, eller ja, här på insidan så ser ni. Ja, där var dammigt. Var mycket ludd och skit. Den är väldigt enkel. Nu ska jag göra rent denna. Det är 4 sådana här. Ska vi se om ni ser här. Och 4 sådana här som man bara vrider på. Och ni ser där de ska sitta. Och det är inte konstigt för man blåser in och blåser ut luft som man behagar. Men då blir den ju också så här skitig. Så nu ska jag gå bort och skölja rent den. Och lägga den lite på tork. Det är jätteenkelt. Men vi är jättenöjda med den här Maxfanen. Den levererar. Men jag vet inte när det är 30 grader på nätterna och kvällarna hur det är än. För än så länge blir det ganska svalt på kvällar och så. Och det tycker vi är rätt skönt. Men ju längre mot sommaren vi kommer här nu så får vi se hur det funkar. Men den drar inte mycket ström. Väldigt lite. Så vi frikampar ju mycket och nu står vi på en ställplats där vi inte har valt att ta el.
Solcellen levererar och vi har vårt lilla Allpowers batteri. Så när vi klarar oss utan ström, då kan vi lägga det på att köpa lite godsaker här inne på den här glampingställplatsen. Gött va? Ja, jag går bort och så ska jag visa sen när jag monterar tillbaka den hur enkelt det är. Det blev en liten påse. Det heter ju inte baguette här, men det är något liknande. Oj, oj, oj. Han ska dra igång sin HD. Han ska nog ut på en tur. Så köpte jag lite annat smått och gott. Men det gäller att passa på när inte Jeanette är med. För det var lite bullar och lite kakor. Men det är alltid gott att ha till kaffet när man myser till det på kvällarna. Eller på morgonen. Ja, nu ska vi se. Nu har Jeanette gjort sig i ordning, säger hon. Skulle hon göra. Ska vi fånga dagen här. Så. Stora grinden. Nu har jag faktiskt fyllt på lite motorolja också. Jag hade med mig 1 liter. Och 3 ploppar. Men jag fyllde på lite för att jag kunde. Jag hade med mig lite. Och det är en ny bil. Den drar ju lite olja. Den är ju knappt inkörd. Så nej, men det blir bra. Fick du tag i lite bröd? Jajamän, och lite kaffebröd. Ja, vad trevligt. Jajamän. Ja. Och du jobbar? Ja, jag håller på att kolla lite grejer. Jeanette jobbar. Hårda bud i Mellerud. Då har jag tvättat av den här. Och den har torkat. Så nu är det dags att sätta tillbaka den. Och då ser ni ju här. Det finns 4 skruvar. Jag ska du visa det då? Ja, det har jag gjort när jag tog av den. Jag har visat hur enkelt det är, Jeanette. Så. Och så gör man. Vrider man dem så. Och lite. Alltid när man ska. Ja, du lät rätt kaxig mot mig också, måste jag säga det när du svarar mig. Det är ju enkelt, men jag har skadat mig igen. Jag skulle kolla motoroljan igår. Och så stickan den satt som fan, så jag stoppade ner och så ryckte och så drog jag hela den. Ja. Jag säger det. Jag har otur när jag ska göra grejer. Jag slår mig alltid. Du är så intensiv. Take it easy och tranquillo. Ja. Nu är det klart. Nu är det klart. Den är redo. Och ren. Bra. Så. Nu tar vi frukost, va? Mm. Tack. Var det gott? Godare än traditionell baguette, måste jag säga. Vad är detta för baguette? Nej, men det är inte baguette, utan det heter något annat. Men jag gillar detta stället. Jag tycker det är. Här är otroligt lugnt. Man blir lugn i själen. Ja. Med en gång när man kom in här faktiskt. Ja, det var liksom. Jag tror de säger att det får inte vara barn här under 14 år. Ja, stämmer. Så man kan säga att det är adults only. Nej då. Jag får ta en macka till. Måste handla lite i de olika affärerna sen. Det finns ju lite eller fabrik som de kallar det, så har de ju lite olika saker och ekologiska produkter. Vi måste in och kika där. Det var lite, de hade byggt även inne i den här hangaren. Så inne där på andra våningen finns det ett litet hostel eller vad man kan säga. Det har varit uthyrt i 3 månader. Hela tiden. Glampingtälten har också varit uthyrt och kanske inte så mycket nu på vintern, men
På sommaren sa han att det är fully booked. De ska utöka med något tält också, så. Ja. Så det är ju poppis. Mm. Så det är liksom verkligen happy glamping. Mm. Nej, och sen hade de tacotisdagar. Mm. De har lite olika event som de försöker. Man kan låna barbecue där borta, stå och grilla. Fanns flera stycken. Kolgrill alltså. Ja, jättekul. Men jag gillar ju baren där inne. Ja, det är klart. Ja. Det gör jag med. Och det är självbetjäning där inne. Jag ska sätta mig där och jobba lite sen också. Bara för att känna på det. Mm. De har yoga och de har massa aktiviteter man kan joina. Man kan bergsklättra, såg jag på hemsidan. Jaha. Ja. De anordnar hiking och grejer och man kan säkert ha önskemål. Men jag har ju faktiskt bokat en liten... Ja, du. Du sa ju att vi skulle utmana varandra denna resa. Mm. Är du med? Får man säga nej? Nej. Nej. Nej, jag skojar bara. Men det var din idé att vi skulle utmana varandra. Ja, det var min idé. Jag kanske skulle utmana dig på yoga då. Du menar att Det jag... känns lite mer lugnt och skönt än bergsklättring. Mm. Eller? Ja. Ja, vi får spara in allting idag. Vi har massor att spana på. Så vi ska checka färdigt här nu, så måste vi gå runt och kolla. Återvinningscentraler. Ordning och reda här. Här bakom har vi ganska nyrenoverade duschar och toaletter. Nu är det folk som duschar där inne, så fräscht, fint. Jättefint. Toaletterna är alldeles nya, handfatet är nytt och duscharna är nygjorda. Här inne i fabriken, här är det... Nej, men här handlar det om förtroende. Att allting säljs här. Och så finns det små skrin som man lägger pengarna i. Bakom oss hör ni nu hur det är faktiskt ett par här som tränar i det lilla gymmet. Och här inne har vi faktiskt den lilla baren. När på kvällarna så är det upplyst här och det är bara till att slå sig ner. Och här är den underbara baren, så är det självbetjäning. Alla flaskor, allting står det en prislapp på. Även på kylen vilka öl man vill smaka och testa. Då tar man det man vill ha och så lägger man pengar i burkarna här. Vill man unna sig någonting finare så har han låst in lite finare viner. Där inne en liten egen bodega. Alla böcker här inne är gratis
Man får ta en bok om man blir nyfiken. Och man kan även lämna tillbaka böcker som man har läst ut som man inte själv vill ha längre. Det kan man lämna här till andra folk som kommer. Han har till och med en skandinavisk hörna med skandinaviska böcker. Jag tycker det är helt ljuvligt. Även här inne bakom baren så finns det ett Airbnb som han har gjort i ett entreson. Uthyrt hela tiden. Även bredvid här så är det en yogastudio. Det finns även ett spelrum med biljard och andra spännande saker. Det här är ett sånt här chillställe. Men det är snart dags för att hoppa i poolen. Guten Morgen. Guten Morgen. Hola. Hola, ¿cómo está? Hola, ¿cómo está? It's for YouTube. You wanna be... Sorry, no interrupción, sorry. No problema. Ja, så är det. Ska vi se om shoppen är uppe? Shoppen? Ja, bakom hörnet med grönsakerna och det. Ja, men det går vi upp alla. Här är det nog ganska mycket vegetariska grejer. Ja, organiskt också. Ja. Alltså, bra grejer. Ja, vilket härligt kök. Eller, du kan göra egna smoothies och allt möjligt här. Power food. Här kan man få lite inspiration och idéer till både glampinglyx till husbilen och plåtisen och lite nya matidéer och allt möjligt. Är det något vi behöver eller? Nej, bara se. Spirulina, det har man ju hört talas så mycket. Chaga, vi kanske ska testa lite såna grejer. Här har vi ju det berömda yogarummet. Jag tänkte vi kan passa på nu när vi är i yogarummet och se hur långt du kan stretcha dig, Robba. Hur långt jag kan stretcha mig? Det är långt. Du menar hur vig jag är? Ja. Och så ser vi efter semestern om du har blivit ännu mer vig. Ja, men jag är ju vig som ett kassaskåp. Kan jag inte bara få vara det? Kan vi kolla det då? Nej, jag är inte intresserad faktiskt. Har vi ett gym som verkar vara väldigt populärt. Jag vill inte filma för mycket där inne nu, men... Och här har vi då den berömda selfieväggen. Som vi har slängt ut en liten stänkare på Instagram. Dags för poolen eller? Absolut dags för poolen. Han har gått där hela dagen med vatten. Ända sedan i morse. Han fyller bilen med vatten. Ja. Men hur många 100 liter kan han fylla? Den lilla bilen. Ja. La Fabrica. La Fabrica, eller vad säger man? La Fabrica. Nej. Jättemysigt. Skitmysigt. Gracias. Gracias, thank you so much. Och här har vi poolen. Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older. So let us dance this night away. Men det är väl bara att hämta bollgrejen nu, va? Absolut. Och här är en dusch också. Så han vill gärna att man duschar av sig. För det är en saltvattenpool. Det är viktiga grejer. Ja. Så nu är det cerveza och lite poolhäng. Ja. Kanske lite bubbel till och med. Ja, det kan det faktiskt bli då. Ja, det tycker du, va? Alltså. Hur kallt är det då? 20 grader. Ja, jag väntar lite. En liten stund. Jag har precis duschat i kallt vatten. Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. You never know when
right away. Vet du, saltvatten också, då flyter du. Tjena. Men det gör du. Jo. Nej, lägg av! Precis när jag har kommit in. Jag är så skraj. Ja, det hade ni också varit om någon hade hoppat på er. Kommer hajen. Ja. Nu kommer hajen. Eller valvatten menar jag. Fantastiskt! Underbart. Men den här lilla badkrukan. Jag vet inte, jag har ju doppat mig. Men du ska gärna vara så, du tror att du är så kaxig i vattnet. Our buddies move to the groove and the light the flicker. Det var lite gräshoppor där. Lite. Det var så stor. Och Robban skulle lägga sig i hängmattan. Har du det gott? Sover du räv eller? Mm. Det gör det visst. Det gör du visst. Jo, jag inte. Jo, det Jag hade precis däckat så skulle du gärna komma och filma nu. Mm. Nu har vi stora kocken här. Vad blir det idag då? Det blir den specialen som jag har gjort 77 gånger på film nu. Det är spaghetti med räkor och stekt ägg och lite vitlök. Och... Det blir jättegott idag. Ja. Sådana här goda räkor och lite smått och gott. Det blir bra. Här har varit en liten scen här idag nu när en tysk kom in här. Han var så orolig att hans stora bil inte skulle få plats och det fick den knappt heller. Han visste inte hur han skulle hantera den i alla fall. Ja, han var inte van att köra husbil. Nej. Så hela campingen var inblandad i det. Jag trodde att han skulle kunna vränga den som en dragspegelsbuss, men det går inte. Så. Ja. Och få. Här ska vi kolla nu idag på Här har vi fått glampingtält. nöjet att gå in och titta i ett av glampingtälterna. Aha. Det ska bli så spännande. Så. Wow! Oj! Vilka sköna madrasser! Gud vad fint det var här inne. Ja, en liten AC här och en liten kamin där också som blåser ut värme. Nej men gud så fint. Här ligger det gott eller? Ja, underbart. Det är täcken och det är handdukar och det är allt möjligt här. Och en öppen kamin sa du, eller en liten sån... En liten braskamin är fake men den blåser värme här.
Här är ju kylen Nämen, och frysen. är det så? Kalla öl. Ja, den var full med lite mat. Vad roligt, vilken grej. Is och grejer. Kanske är någons. Jeanette sitter ju och jobbar, redigerar. Jag har jobbat färdigt. Men det är så jädra mysigt här. Jättemysigt alltså. Jag köpte faktiskt en flaska vitt vin här med. Ja, skål på er. Oj, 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 oj. Oj. Det ska bli skitspännande här ikväll. När det är så här Taco Tuesday. Vi stannade faktiskt kvar en extra natt bara för att prova det. Då kommer det hit en gubbe, Jonathan, ställplatsägaren, tar upp beställningar på förmiddag. Och han har egentligen ingenting med själva det här taco-grejer att göra, utan det kommer hit en gubbe som lagar och fixar ordning allting. Och då ringer Jonathan, ställplatsägaren, och säger att denna gången är det 20 pers som vill vara med. Då vet han ju lite vad han har att jobba mot. Så det tycker jag är schysst. Önskar att det kunde finnas mer sådana här ställen i Sverige med. Now we have fixed telegram. Yes, okay. Then I'll give you this one. You want 2 glasses? Yes, please. Idag är det tacobuffé. Spansk taco. Vad häftigt. Då är det dags att ge sig av. Packningen är färdig. Vårt lilla camp är nedpackat. Det är diskat och Jeanette sitter och gör de sista justeringarna, som vi kallar det. Nej, men det har varit trevliga dagar här. Så här ser packningen ut. Det är absolut inga problem att få med sig allting. Finns lite utrymme kvar till och med. Vi ska tömma och fylla. Man vet ju aldrig vart vi kommer. Men vi har en plan. Men om det blir det vet man ju aldrig. Allting kan ju hända. Men nej, det har varit ett jättemysigt ställe här. Tycker jag. Satt och pratade med våra tyska grannar igår vid tacokvällen här, som vi inte fick någon taco. Vi fick pizza och kebabtallrik istället. Tacon tog slut. Tacon tog slut. Det var så många öppna andra människor. Tacon tog slut. Vi tänkte vi skulle vara smarta och vänta tills kön var liksom lite lugnare. Men när vi ställde oss i kön var maten slut. Ja. Så ägaren fick köra lite pizza till oss. Men det var gott också. Men det var lite tråkigt när man hade sett fram emot att få en liten spansk tacokväll. Ja. Då blev man ju lite besviken. Ja. Men. Vi köpte oss 2 fina flaskor vin som var lite utöver det vanliga. Det var jättegott. Så en tog vi till pizzan och sen har vi sparat den. Så jag tror att ni ska få vara med när vi smakar på den. Någon annan gång. Den står i kylen och kyler av sig lite. Men vad är det du har kvar nu på listan då? Nej, jag tänkte ta på mig så du får stänga dörrarna. Ja, för det är dags för mig att ta på mig kläder. Så justeringarna är färdiga? Justeringarna? Du menar finjustering? Jajamän, nu ska det dressas upp här och så ska vi åka iväg. Ja,
Så vi åker ju till nästa stopp nu. Ja, men jag har pratat lite om det, men vi vet ju aldrig riktigt Nej. om det blir så. Det är därför det är viktigt att vi tömmer och fyller våra tankar, för vi vet aldrig vad som händer. Men tack för att ni har varit här. Men jag tänker faktiskt, Robert, det är inte säkert att vi avslutar vloggen här. nej, det gör vi inte. Ni får hänga med lite till, tycker jag. Ja, tycker jag med. Så kan jag vika ihop... Vi kan ju visa lite vart vi kommer, så vi liksom har något, så ni får något spännande att se fram emot också. Det kan vara skoj. Nu har jag borstat av våran lilla matta här. Jag vill inte skölja av den, för då tar det så lång tid innan den torkar. Det blir lite spännande här att komma ut, men jag tror att det ska gå bra. Jag har pratat med våran granne, han kanske får göra en liten justering. Jag vill ju inte dra hela bilen i palmerna, men de är säkert mjuka. Nu kommer brödet. Älskling. Men vi ska åka och handla ändå, va? Vi ska ju åka till en Mercadona. Har Jeanette bestämt. Och det tycker jag är spännande. Ja, ni kanske får hänga med lite in i affären eller någonting. Det blir jättebra. Då var det dags att flytta oss. Vi ser vi kommer ut här också. Vi ska parera det här trädet. Här emellan. Smaller campervan is that shit. Ja. Vi är faktiskt inne i en annan affär. Vi har ju varit inne i Lidl, Mercadona, Aldi. Men nu är vi inne i en Konsum. Och de gillar vi faktiskt. De är grymt bra. Vilket utbud. Man blir som en litet barn när man kommer in där. Ja. Ja, men då, vad vill du ha nu då? Ja, men jag har plockat apelsiner, vi har plockat jordgubbar, ananas, melon. Och så ska vi kolla lite andra grönsaker. Vi ska ju grilla lite och då tänkte jag en hel lök. Ja. Vill jag ha. Rostbröd. Kanske. Vi fick ju lite en idé att komma köra ut på La Manga också när vi var så nära. Titta. Kommer vi direkt på beachen. Det var 5 år sedan vi var här. 5 år sedan, ja. Blåser idag. Men när vi var här för 5 år sedan så var vi här på hösten och då var det helt, alltså det var så dött. Det fanns ingenting öppet. Vi såg inte en kotte nästan. Och nu är det lite annorlunda faktiskt. Även om inte det är fullt upp. Det var i december, eller var det början på december? Det var början på december för vi köpte julpynt på en sån här Kina-market. Hade så bråttom att ta en tugg och köra omkring. Fosters Hollywood. Om man ser på kartan där så ser ni
La Manga är ju som en tarm ut bara mitt ute i havet. Någonting. Jo, lite grann. Jo, men lite grann. Välkomna till La Manga. La Manga, La Manga. Här hittar vi en plats i den egen lite stad. Nästa. Det är som vatten. Det här är Mar Menor. Det här vattnet. Ja. Vi har hittat en liten sovspot. Det här är helt sjukt. Jag vet inte om ni hör allting. Oj jävlar. Klockan är 7 på morgonen. Vi blåser bort. Det är katastrof. Jag har flyttat mig en gång. Jag vet inte om ni hör detta. Åh herre jävlar. Vi är längst ut på La Manga. Det är helt sanslöst alltså. Jag vaknade 3 i natt. Vi stod längst ut där det är en ställplats. Alla har flyttat sig för att få lite skydd här. Men Medelhavet är där. Mar Menor där. De kallar ju det Innansjön. Jag har micken på mig. Ja, det här är en spökstad. Ja, jag sa till Jeanette. Vi drar härifrån nu. Ja, jävlar.
det är så svajigt. Där ute står det bilar också. Jag vet inte om ni ser hur skyltarna bara... Nej. In i bilen och så drar vi någonstans. Innan vi får... Oj, jävlar vad det blåser. Oh. Hur går det, Jeanette? Ja. Nej, för helvete. Vi blåser bort. Jävlar. Ja. Vi drar någonstans där det inte blåser lika mycket. Ja, det var katastrof. Ja, en bra thumbnail. See you later. Men jag ska filma när vi lämnar La Manga här nu. Jo, berättade vi åkte till ett annat ställe för det skulle vara tryggare, va? Ja, lite nej, det berättade jag inte. Vi stod ju på ett annat ställe där, ja, det har ni sett kanske med drönaren och det. Så åkte vi ända ut till... Jag känner mig inte riktigt bra här. Vi tar till ställplatsen där man verkligen får stå. Vi fick stå där borta också för det var en sån här kommunal parkeringsplats. Men så åker vi hit. Vi har inte sovit en blund i natt. Ni ser, jag är helt... jag är så trött, va? Herregud. Nej, jag ska fästa GoPron här framme. Och bilen är så sandig och saltig. Ja, vi syns om en stund igen. Hej. Det är dimmigt också, man ser ju inte mycket. Det är sand. Gud vad trött jag är. Det här blir ingen rolig dag nu. Nej, det här kommer bli fruktansvärt då. Det är så mycket sand på bilen. Det är fler bilar. Det var hans släd jag blåst av. Nej. Ja, det täcket har blåst av. Ja. Fan tog det blåst av. Den lilla bilen har stuckit också. Det är bara han som står kvar där. Ja, men det var ju täcke på. Ja. Oj, jävlar. Ser du vågorna där ute? En fisk. En fisk? Ja. Nej, jag får se. Ja, jag tror det var en fisk. Va? Ja, det är det faktiskt. Nej, det är i alla fall ingen fisk. Jag måste kolla. Ja, inte jag med. Jo, visst fan är det en fisk. Ta här. Så kan du visa vågorna där ute också. Ja. Det blåser. Storm på La Manga. Där är den vakttornet. Ja, vi flyttar oss till en... Det är längst ut. Vi flyttar oss till en säkrare plats. Jag är nyvaken till Max. Ja, just det, hon är nyvaken. Hon har inte gjort sina justeringar som vi säger det. Men vad tråkigt, hon har blivit av med hela sitt... Ja. Det var en fransman som hade en fyrhjuling på släp. Hela hans täcke. Men vi ska åka längre ut nu då. Ja, men vi kan väl åka och kolla, vända där ute. När vi ändå är vakna klockan i 8. Ja, vi kör en sväng här. Vaknar, vi har varit vakna hela natten. Det handlar om att vi... Där är någon bro ut. Den gör vi inte. Nej. Det ställer sig de engelsmännen. Nu är det bilar som kör upp här. Arbetare.
Det var den av engelsmännen som var och handla. Det är lite båtar. Här kommer man rätt ut då. Nej, så här ser det ut här. Eller? Jag såg det. Ja, ja. Hasta luego. Hasta la mañana. Mitt i stormen här när vi är på väg och ska lämna La Manga så tycker Jeanette är viktigt att ni ska få se en av hamnarna. Det finns ju jättemycket fina hus och grejer här, men det är lite kusligt så här off season. Hamnen. Vi hade tänkt att köra ut där, men det gick ju inte. Vi bommar. Det står husbilar här ute med. Här ute står det flera stycken, ser ni. Jag vet inte om ni ser det. Mellan träden där ute. Där står det. Ja, det står en plåtis. Det är en ganska stor hamn. Ja. Det är alltid lite speciellt med hamnar. Men det är ju bra att veta. 5 husbilar. Då kanske de får betala parkering eller något. Men det kan det ju vara värt. Det är ju som hemma i Sverige. Husbilsfolk, vi drar ju oss till hamnar. Vatten. Det var lite tryggare kanske att stå. Ja, det kanske bara är vanlig parkerings. Ja. Som sagt, allt är bra att veta. Jag har inte ens fått kaffe. Slängde bara på mig kläderna förut och kände, nej nu räcker det, nu orkar jag inte. Jag var liksom så här halvsövigt hela natten. Låg och kollade på en film i några timmar också. Vi hoppar in i plåtisen och drar vidare. Det var nog 5 husbilar som stod där ute. Så det var nog bara Hur jag kom hit? Jag körde nog bara. Och så kanske de får betala och åka ut härifrån. Jag vet inte. Min plånbok borta. Ja. Vi kan inte vara 2 som jagar dina plånböcker hela tiden. Men nu är det så att vi har kommit till en ställplats. Här ser ni att det är kö till någonting. Och vi blir så himla nyfikna. Det är färdig mat som man går och köper här. Och då tvingar Jeanette mig att Robert, du måste springa dit. Ja. Jag är inte så social. Nej, jag vågar inte. För jag har blivit en social. Jag tror att de biter mig. Nej. Robert, skynda dig bort nu. Herregud. Ja, men vi måste ju spana in vad detta är. Och då skickar jag en liten löpare bara.
Nu ska vi höra vad det var för någonting här. Vad var det för skojigt, Robban? Det är kaka, färdig kaka, dessertkaka. Jaha, Som kommer hit och säljer på söndagar. okej. Så du kan få bitar eller stora. Är du sugen att ha till kaffet sen? Eller skiter vi i det? Nej, jag ska inte ha någon kaka. Så säger du. Och sen om jag skulle köpa en kaka nu. Så skulle du sitta. Kan inte jag få smaka lite? Nu sitter alla och fikar på sina kakor. Tyska kakor. Ja, då har vi landat lite i alla fall. Men det är kommers här när de ska handla dessertkaka. Jag tror att det är ett tyskt par som åker runt och säljer det här. Jaha, du berättar det? Nej. Ja, komma fram öl. Komma fram öl blir det inte idag. Idag blir det komma fram bubbel. Ja, men god morgon. God morgon på er. Här vaknar vi upp på den här tyska ställplatsen. Nej, den är inte tysk. Jo, det är den. För det är ett par tyskar som Gabby och Wolfgang som driver denna. Som äger den. Ja, 90% tyskar. Ja. Eller 95 till och med. Men det såg ni igår när vi Ja. kom och det var helt tokstollarna här. Vi skulle köpa kakor och vi var där och vi ville se vad som hände. Vi var ju jättenyfikna. Ja. Det var lite kul. Så Men vi har betalat 13 euro för att stå här en natt. Men då valde vi att inte ha el. Vi behövde tvätta lite. vi har tvättat mattorna i husbilen. Vi har duschat och vi har fräschat till oss här när det står kammaren här ute. Ja. Det har varit jättenice här. Det kom Faktiskt. lite regn igår faktiskt. Och Kalima har ju tydligen dratt över. Ni kanske inte vet vad det är, men det är lite storm från Sahara som drar med sig sand och grejer. Så jag ser det på taket här nu att det är lite röd sand. Det är inte så mycket som Inte tur är. mycket. Men Det- jag tror det du är har inte söderöver roligt. och haft mer. Ja, jag hoppas att det inte blir mer sånt. För det är Nej. inte så roligt. Nej. Men idag ska vi göra lite nya grejer. Vi ska bland annat faktiskt åka och träffa min morbror. Ja, det ska vi Som göra. är i San Javier. Ja. Närmare En liten där. familjeträff. Din morbror har köpt husbil. Så Det vi blir ska, jättekul. när vi ändå är så nära varandra så kunde vi inte låta bli. Så vi kommer vända om och åka upp till San Javier. Ja, och möta dem. Så det blir jättekul. Och sen har vi en annan kul grej på gång. Som vi ska åka till. Ja. Men det tar vi i nästa film. Ja. Så vi passar på att säga tack och hej för denna Och vecka. roligt att ni har tittat ända hit. Ja. Det är vi jättetacksamma för. Så gilla, kommentera och prenumerera. Ni hjälper oss Alltid roligt. jättemycket med prenumerationerna, att kanalen växer. Och vi är så tacksamma för alla kommentarer. Ni är så snälla. Vi blir jätteglada. Ja, det är så roligt. Det är så roligt. Men nu drar vi då va? Det gör vi. Vi drar vidare. Så syns vi nästa vecka Det igen. gör vi. Hej då! Hej då!